Oj. Hej, vi kommer från programmet Ursäkta. Det är några som vill be er om ursäkt. Okej. Kan ni tänka er vem det kan vara? Ja, det kan jag. Christer och Kristina. Och varför skulle de vilja be om ursäkt? Vi var med i en danstävling då och vi var ju det bättre par, men de vann tävlingen. Vad var det egentligen som hände där på dansgolvet? Det var ju som så att Kristina och Christer dansade in i oss. Då kom jag i baktakt. Alltså jag dansade ju vidare. Det gjorde vi ju. Men sen åkte vi naturligtvis ur tävlingen. Vi kom ju absolut sist. Men var det en olyckshändelse den här knuffen? Oh ja. Ja, det är ingenting som vi överhuvudtaget har registrerat. Vi hade ingen aning om att det var så. Men Elisabeth, nu har det gått 7 år. Vad är det du vill höra, Elisabeth? En ursäkt för vår förlust och en ursäkt för att de vann. Då hade jag kunnat sagt, ja, tack. Då kan ni få behålla bokalen. Kan ni förstå att Elisabeth reagerar så starkt? Nej, inte riktigt. Eftersom vi har haft så mycket innan. Vi har ju dansat så många tävlingar. Vi hade så kul. Sen nästan att jag skulle kunna unna i den här vinsten. Men det går inte. För vi är ju bättre. Men ni har ju ändå valt att komma hit. Vad hade ni hoppats på? Det känns ju som att vi gärna ska ha en ursäkt. Men den ursäkten har du fått. Nej, inte. Hur många gånger ska vi be om ursäkt? Ursäkt till att ni vann. Men om du nu känner så, Elisabeth, kan du inte ta emot den här ursäkten? Låta dem behålla sin vinst. Kanske till och med säga grattis till dem. Jag kan verkligen säga grattis om de erkänner att de borde ha förlorat. Ja, vi kommer nog inte längre. Vi måste gå vidare i programmet. Vi tar en kort paus och efter pausen så ska ni få träffa ett syskonpar som inte har setts på länge.